Då ska vi gå in och så ska vi titta på ekvation. Ekvationer, det är ju någonting som är jämnvikt. Och man brukar gestalta detta genom att man ritar en våg. Och i den här vågen så hänger det två vågskålar. Och de här två, de hänger exakt jämnt. Så att det är lika mycket på vänstersidan i vågen som det är högersidan på vågen. Och mitt på vågen så brukar man sätta det här lika med tecknet. Så de här är lika tunga. Och i en ekvation så är vänstersidan lika tung som högersidan är. Så om vi tar en enkel ekvation här, vi tar till exempel x plus 4 är lika med 10. Och då ser ni att jag sätter lika med tecknet precis under den här mitteldelen på vågen. Och det här är lika tungt. 10 väger lika tungt som x plus 4. När man nu löser ekvationer så handlar det om att använda sig av de fyra räknesätten. Och göra x:et fritt på ena sidan så man får reda på att x, ja, i slutändan så vill vi komma hit att det står x är lika med och så en siffra. Det är dit vi vill komma. Och vägen här emellan, det är att jag på något vis ska försöka få x:et fritt på den här sidan. Så att jag kommer hit och så ska jag få en siffra i slutet. Och hur gör jag då för att jag ska få x:et fritt här? Jo, här står ju x plus 4. Jag vill få bort plus 4. Jo, då använder man sig av det motsatta räknesättet fast samma siffra. Så om jag tar minus 4 på den sidan så försvinner ju plus 4 där. Men tar jag minus 4 på den sidan så måste jag ta minus 4 på den sidan också på högersidan. För att annars blir det obalans i vågen. Så för att behålla balansen och att det här likhetstecknet fortfarande ska kunna gälla så måste jag göra exakt likadant på bägge sidor. Och det är alltid motsatt räknesätt och samma siffra. Så vad jag vill göra här, jag har kvar mitt lika med tecken. Och så skriver jag här på den här sidan x plus 4. Så vill jag plocka bort 4 där på den sidan för att få x fritt. Och då får jag göra det på andra sidan också för att behålla jämvikten. Så då plockar jag bort 4 där också. Och vad får jag då kvar? Jo, de här två tar jag ut varandra. Plus 4 minus 4 blir 0. Så jag har x kvar här. Och 10 minus 4 är ju lika med 6. Och då kom vi till det här som vi skulle. X är lika med. X är lika med 6 i detta fallet. Är vi klara då? Nej, det är vi inte. Utan nu ska vi gå tillbaka till vår ursprungliga formel. Och så ska vi stoppa in 6:an på x:ets plats. Och se om det här stämmer. Så överallt där det står x sätter in en 6 istället. 6 plus 4 är lika med 10. Det stämmer. Så då är x en lösning till den här ekvationen. Okej, då har jag skrivit upp ett antal olika ekvationer här. Där det finns lite olika räknesätt. Här finns gånger och här finns plus och här finns minus och här finns division. Och nu ska vi lösa de här efterhand. Och jag tänkte att vi tar lite försiktigt i början och sen speedar vi på efterhand. Och vi börjar med att titta på den här. Så står här 2x plus 3 är lika med 17. Ja, vi vill ha x:et fritt på ena sidan. Hur ska jag få x:et fritt? Jo, jag kan plocka bort de här plus 3 på den sidan. Och då tänker vi på vågen. Om jag då tar minus 3 på den sidan så måste jag göra likadant på andra sidan. Och ni ser här står plus 3 och jag vill ta minus 3. Så det är samma siffra men motsatt räknesätt. Så vi gör det. Jag skriver 2x plus 3. Och så tar vi minus 3 på den sidan. Och då får vi skriva 17 och minus 3 på den sidan för att vi ska behålla jämvikten. De här två tar ju då ut varandra, plus och minus 3. Så kvar på den sidan har jag alltså 2x som då är lika med 14.
Jaha, vad gör jag nu då? Jo, här står ju 2 gånger x är lika med 14. Jag vill ha x:et fritt. Och här står 2 gånger. Motsatt räknas ett samma siffra. Då betyder det ju, om det står gånger så ska jag dividera. Så då gör jag det. Jag dividerar med 2 på bägge sidor. De här tar ut varandra så det blir x kvar. Och 14 genom 2 är då lika med 7. Och nu har vi kommit till den här lösningen som vi vill ha. Ett enkelt x och vad det är lika med. Då kontrollerar vi lösningen genom att sätta in 7 på x:ets plats. 2 gånger 7, det är 14 plus 3. 15, 16, 17. Det stämmer. Vi kör vidare. Här står 4x minus 6 är lika med 14. Ja, jag ville bli av med de här minus 6. Så då tar jag samma siffra, motsatt räknesätt. Så för vår del blir det liksom 4x minus 6 plus 6. Och då har vi 14 kvar på andra sidan. Och där lägger jag också till min sexa för att få jämvikten. Jag utför beräkningen. Minus 6 och plus 6 tar ut varandra. Så jag har alltså 4x kvar som då är lika med 20. Jag vill ha x:et fritt när jag är färdig. Här står 4 gånger x. Då ska jag göra samma siffra motsatt räknesätt. Jag dividerar med 4 och då får jag dividera med 4 på bägge sidor. 4 fjärdedelar är 1, så x:et blir fritt och då är x lika med 5. Då sätter vi in 5 på x:ets plats och så ser vi om det här stämmer. 4 gånger 5 är 20 minus 6 är lika med 14. Det stämmer. Vi tar nästa. X delat med 5 plus 5 är lika med 8. Ja, här har vi en division och en addition. Och jag vill börja med att bli av med plus 5. Då tar jag samma siffra, motsatt räknesätt. X genom 5 plus 5 minus 5 är lika med 8 minus 5. Och de här femorna tar jag ut varandra. Så då har jag x genom 5 är lika med 8 minus 5 som är 3. Då dividerar vi, vill ha x:et fritt och här dividerar vi x:et med 5 så vi ska ha samma siffra motsatt räknesätt. Så då tar vi alltså 5 gånger x genom 5 är lika med 5 gånger 3. Samma på bägge sidor. De här tar ut varandra. Vi får x kvar och x är då lika med 15. Vi sätter in 15 på x-plats och kontrollerar. 15 genom 5 det är 3 plus 5 det är 8. Det stämmer. Så det här, nu kan vi se ett mönster. Så fort vi ser någonting som vi vill göra, då använder vi samma siffra, motsatt räknesätt för att bli av med det. Så jag kommer att speeda upp det lite nu så vi ska se här. Här står x genom 5 minus 10 är lika med 30. Jag vill bli av med minus 10, alltså lägger jag till plus 10 på bägge sidor. X genom 5 minus 10 plus 10 är lika med 30 plus 10. Då har jag lagt till de här plus 10 på bägge sidor. De här tar ut varandra. Jag har x genom 5 kvar som är lika med 40. Jag vill ha x:et fritt. Här står dividerat med 5. Då tar jag 5 gånger. 5 gånger x genom 5 är lika med 5 gånger 40. De här tar ut varandra. X är lika med 5 gånger 40, 200. Jag kontrollerar. 200 dividerat med 5 är 40. Minus 10 lika med 30. Det stämmer. Här har man vänt så man har x:et på högersidan istället för på vänstersidan. Men det spelar ingen roll om jag har x:et på höger eller på vänstersida. Bara jag ser till att få x:et fritt på den ena sidan. Så nu väljer jag att få x:et fritt på högersidan. Och då vill jag bli av med de här plus 13. Så då får jag liksom ta 6x plus 13
minus 13 och då får jag ta likadant på andra sidan. 25 minus 13. Och 25 minus 13, det blir ju 12. Och här försvinner de två, så jag har 6x kvar. Jag vill ha x fritt. Här står 6 gånger x. Så jag dividerar med 6 och då dividerar jag med 6 på bägge sidor. Och då får jag här att 2 är lika med x. Det vill säga x är lika med 2. Jag sätter in 2 på x:s plats och ser om det stämmer. 6 gånger 2 är 12 plus 13 lika med 25. Det stämmer. Här har vi också x:et på andra sidan. Så vi bara satt till att få x:et fritt på högersidan. Här vill jag bli av med de plus 10. Så jag får alltså ta 2x plus 10 minus 10. Och då blir det 50 minus 10 på den sidan. 50 minus 10 är 40. Och 2x plus 10 minus 10, där försvinner 10:orna. Så då har jag 2x kvar. Då står här 2 gånger x. Hur blir jag av med 2 gånger? Jo, jag dividerar med 2. Och 40 delat med 2 är 20, så då får jag att 20 är lika med x, det vill säga x är lika med 20. Jag kontrollerar, sätter in 20 på x plats, 2 gånger 20 är 40 plus 10 är lika med 50. Det stämmer. Här är x:en på vänstersidan. Det första jag gör, jag förenklar. Jag sorterar alltså. 2x plus x, det är 3x. Minus 6 är lika med 18. Då har jag förenklat. Vad vill jag göra nu? Jag vill bli av med minus 6. Då får jag ta 3x minus 6 plus 6. Det är då lika med 18 plus 6. 6:orna tar ut varandra på den sidan. Jag har kvar 3x. Och på den här sidan blir 18 plus 6 som är 24. Här står 3 gånger x. Då dividerar jag med 3 för att få x:et fritt. Och då får jag x:et fritt eftersom det här tar ut varandra. Och 24 genom 3, det är 8. För 8 gånger 3 är 24. Jag kontrollerar, sätter in x, lika med 8. 2 gånger 8 är 16, minus 10, det är, eller minus 6, det är 10. Plus 8, det är 18. Ja, det stämmer. Så här går det till när man löser ekvationer. Det gäller att få x:et fritt. Antingen på höger eller vänster sida. Och sättet man får x:et fritt, det är att använda motsatt räknesätt med samma siffra med det som man vill plocka bort.